Ja, det var Mia. Tja. Gunilla, vill du ha kaffe? Ja, men det vore väl gott. Mm. Ah, men du, de ligger i min dator. Nej, du behöver ingen password för att komma in i den filen. Mm. Nej, men det är ingen fara. Det är bara ringa om det är något. Ja. Tja. Fan, du låter ju som en Stockholmsjävel. Ja, jag råkar ju bo där. Det kanske har något med saken att göra. Men du råkar vara född här. Och det gör det väl lite märkligt att du helt plötsligt börjar prata någon sorts marsianska. Ja, du kan ju själv försöka bli tagen på allvar. Nu ska hålla en presentation för 50 personer och du pratar en dialekt som gör att folk tror att de ska få leka fångarna på fortet. Så måste du börja prata marsianska istället då. Ja, men det är mycket bättre det då. Jag tror de att de ska få åka på rymdfärd. Jag har sett några kändisar i tjockorna på sist nu då. Ja, jag såg Gunde Svan på NK. Han stod och provade mössor.